Ja, i det här programmet kommer jag bland annat fiska här uppe i Jarsfjord vid Barents hav, uppe vid ryska gränsen. Ute efter havskatt. Men expeditionen har redan sin början nere i Göteborg. En sån här fin fjällröding har jag aldrig tagit. Vem räknar nu? 3 och 2. 3 och 2 är röding. Rainbow Run. Vilken härlig fiska. Nej, det är den. Jag har stått och vakat länge här nu. Dessutom i det här programmet laxfiske i Karpälva och en rejäl dragkamp i norska Jarfjord. På plats i Göteborg, stora akvariet, där vi har fått ett uppdrag. Jag passar förstås på att titta till vattentankarna som jag har snickrat ihop. Får jag presentera skötskehajen, en toppsnäcka. Annat är det med Herman, en kraftig sandtigerhaj. Honom hämtade jag hit när han bara var en meter lång. Han lurar ofta långt in i mörkret. Men när han ser mig, då kommer han alltid fram och spänner blicken i mig. Han vet fortfarande vem jag är. Ska du inte ta ett dopp? Men det är inte hajar som gäller. Vi ska till de kalla haven. Bland annat fenknoten vill ha lite nytt sällskap, precis som torsken. Och det är här som vårt uppdrag börjar. Ja, här står jag framför en stor Nordatlantentank, en kall havstank, och den behöver få lite påfyllning. Så att vi ska hämta hit rysskrabbor eller tjackakrabbor eller kungskrabbar som vi kanske säger på svenska. Och de finns uppe vid det nordnorska vatten, så därför ger vi oss nu upp till Nordnorge. För att genomföra uppdraget åker vi längst upp i Nordnorge till fjordarna vid Barents hav. På vägen dit så blir det en avstickare till Karpälva. En liten laxälv. Lax är ju aldrig fel. Förutom Me, Myself and I, glänsande i Solgatan, är förstås producenten på plats, någonstans bland buskarna, och fjällguiden Jeppe, som faktiskt aldrig har havsfiskat. Men här i Karpälva med flugspö känner han sig hemma. Karpälva är en liten spröd älv där de stora laxarna är ovanliga. Ja, här står jag och hetsar upp med över laxfisket och får en av de minsta öringarna jag fått hela mitt liv, tror jag. Ja, men det är ett verkligt roligt fiske med mycket lirkande i småhöljorna. Där, nu har jag en! En fin fisk! En liten rackare bara, precis. Det går lirka framför fötterna, så smack, tog han en fluga. Liten grön fluga. Ja, babylaxen visar sig vara en röding. Det var ju lite överraskande. När man går till laxälven så får man en röding. Jag tror vi tar en lax nu istället. Nej, det här går inte. Vi behöver en lax. Inte bara för skojs skull. Vi vandrar upp till en större pool. Djupare gropar, större fiskar. Ja! Jag satte. Jag har stått och vakat länge där nu. Ha! 2 gånger var den efter, men nu... Pink, liten blank. Precis ner på nacken. Fan, kring något alldeles otroligt bland stenarna. Wow! Det är nog inte färdigt här än. Titta här! En liten älvsilvris. Ingen jätte, men en fin grills. En utmärkt matlax. Och dessutom ett fantastiskt agn för krabbfiske. Det är ungefär en sån här lax vi behöver få lägga i våran tina. Så den här tar vi. Ha!
Krabbagnet är säkrat, så vi åker ner till Jarfjord vid Barents hav. En verkligt vacker plats. Ja, krabbtanken är med. För att få tag i krabbor tar vi hjälp av Lars Petter och hans båt. Vi ska färdas en bit ut på fjorden till Lars Petters krabbställe. Brukar vara bra, men några garantier finns inte. Ja, vi ska gå ut då, så ska vi hitta den här platsen för krabborna. Hur långt ut ska vi? Ja, vi kör en liten halvtimme ut genom Jarfjorden och så tänkte vi fiska lite och så ska vi checka krabbeteina. Det är stora pampiga djur också. Ja. Det är ju kraft i dem. 15-20 år är genomsnittsålder på kongekrabben. Det är ungefär så gamla de är. Men man regner med att det är krabber som kan uppnå 30 år. Så pass? Ja. Nu är det inte monsterstora krabbor vi ska ha, utan lagom stora för akvariet. Och oddsen är ju på vår sida. Vi har bästa tänkbara bete. Ja, och här har vi nu laxen där vi fångade igår. Färsk och fin, det bästa krabben har vi ätit, och då ska de få det också. Så den åker i burken och ner i våran krabbur. En, två och tre! Där gick krabburen över bord, apterad och klar. Nu ska den ner 90 meter. Och planen är, krabba kryper in, fångar, stoppar vi i låda, kör ner till Göteborg, allting blir toppen. I väntan på krabborna fiskar vi förstås. Man vill ju veta vilka arter man kan hitta i fjorden. Ja, jag ska prova på lite sådana artificiella beten, alltså doftbeten. Sätta dem på några krokar och se om vi kan få lite småfiskar. Så. Nästa som en gammal yrkesfiskare lägger i så många krokar, men här inne i fjorden ska vi liksom prova och se vad det finns för arter vi kan tänka sitta här. Så att... Det är djupt och strömt i fjorden, så det tar en stund att komma till botten. Och på nedsläppen kan man stanna till lite då och då på lite olika nivåer. För sägen, den rör sig genom alla olika lager och nivåer, så det gäller liksom att hitta vilken nivå de rör sig på. Fisk! Vad kul! Jeppes första havsfisk. Art nummer 1. Check. En torsk. Kännetecken, skäggtöm. Jag tror. Även om det nu inte är en stor torsk, så är det nog kanske min största. Det är kul. Och Jeppe fiskar på. En till! Jaha, då är det dags igen. Art nummer 2. Check. En kolja. Kännetecken, svart fläck. En kolja. Ja, här har man tagit med sig fjällguiden ut på ett havsfiske för att liksom vara lite schysst och visa hur det är. Och, ja, vad gör han? Han tar alla fiskar. Helt otroligt. Sådär ja! Ja då! Ja, man får ju trösta sig med att det är en av mina jiggar han använder. På min inrådan. Ja, det är också lite bättre. Ingen aning vad det är för något, men det var väl en fisk. Oj, vad liten då. Art nummer 3. Check. En sej. Kännetecken, pärlgrått kött. En liten sej. Min första sej. Jag hade gärna fått vara lite större. Men... En fisk är en fisk. Är en fisk. Och äntligen får jag napp. Undrar vilken art det kan vara. Rycker på bra här. Ja, det är kul. Jag gissar på att det här är... Ja, det är ingen stor fisk. En liten. Ja, kanske inte den kraftigaste havsfisken man har dragit, men fisk är det i alla fall. En liten kolja. Vi fortsätter längre ut mot havet. Det ryktas om att det finns havskatter. Se oss efter pausen. Turistkrabban ska upp. Vi är på krabbfiske i Nordnorge. I väntan på krabbor fiskar vi den mytomspunna havskatten. Jag tror på krabban. Krabban är bra. Det är krabban om idag. En gammal musselätare som katten, den vill ha lite sån här krabba. Havskatten är en bottenlevande glupsk skalkrossare. Alla musslors skräck. Havet är djupt och mycket lina åker ut. Ja, fisk! Det var lite mer krutig faktiskt.
Ja. Ser du mycket? Kolla spöet. Ja, men kolla här. Här är ju en stor fisk här. Stilla där. Du har fått en katt. Du har fått katten. Jag har fått katt. Jag har fått en kattfisk. Väldigt rolig fisk. Lite speciell så här. Ska Micke få ta upp det och visa, för det är väldigt speciell käkare. En liten katt. Ska ta med lite respekt. Den har väldigt, väldigt, väldigt vassa tänder. Och Micke är ju fiskvarn, och det är inte jag. Dessutom är det hans fingrar och inte mina. Ja, det som är speciellt på halskatten är att den är ju musselkrossare, så titta på det här gapet. Här kan den alltså krossa ostron och musslor, även om det här är en liten katt. Har du några fingrar kvar? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det känns bra. Ja. Det är en sån kraft. Så fort han själv släpper pinnen nu så kommer han få åka hem. Ja, det saknas lite trä på en stycket här. Och det är kraft i de där tänderna. Ändå var det här en ganska liten katt. Art nummer 4. Havskatt. Check. Åh, oh, ja. Där satt det. Det var ju på tiden att den stora experten skulle få en fisk. Jag tar väl en kolja då när de andra grabbarna drar stora katter och spännande grejer. Då får jag en liten kolja antagligen. I så fall är det här en stor kolja. En tjock kolja. Ja, knick på bra. Ejo. Vad tysta ni är, grabbar. Ja, men äntligen. Nu är det inte så mycket skrävöl. Jag är liksom diskret när jag tar mina fiskar. Som ni vet, jag är alltid väldigt diskret. Så jag har liksom lagt några fina fiskar på sidan. De ska ju snacka så förbannat om sina. Jag har fått en liten katt. Det är dagens minsta katt. Den har jag tagit. Ja, en liten kattfisk. Det som är kul med kattfisken, förutom att de har ett otroligt bett och en otrolig kraft, det är också att deras skinn är fantastiskt sekt och på alla sätt lämpligt att använda egentligen som läder. Man gör bokomslag och man gör skor, och en stor del av det här skickas till Kina där man garvar skinnen och använder dem till, ja, till exempel exklusiva bokomslag. Nå, vad hög den då på? Om inte, min magiska krabba. Ja! Där satt den! En till! Det här tog jag längst på botten. Gjorde du? Ja. Det här är lite tyngd i den här fisken. Det här är en fin fisk faktiskt. Ta det riktigt lugnt. Och se där. Ur djupet lockar Jeppe en riktigt hygglig havskatt till hugg. Oj, oj! Wow! Det är bra! Vilket liv, Jeppe! Vilken havskatt vi fick här, va? Eller vi. Det var Jeppe som fick den. Ja. Den var inte dålig. Den var skoj. Ja, en ny ingrediens till våran soppa. Ja, är det din bästa havskatt? Ja, det är den första och enda. Den första kanske man ska säga. Ja, ganska lyckat alltså. Titta dessa tänder och den här enorma käkmuskulaturen. Det är som en djurvärldens egen hydraultång. Krossar det mesta. Musslor, ostron. Och som sagt, så var en gång fingrar och händer. Fulaste fisk jag någonsin fått. Härligt fiske. Många arter. Men nu ska krabban upp. Ja, nu ska vi se om det har kommit några krabbor i tinan. Vi har ju markerat det med bojen vi la ut i morse. Och med lite tur så ska vi nog ha fått in en och annan krabba. Vi får se, vi drar in den nu. Kom igen nu, nu ska turistkrabban upp. Hej! Oh. Hej! Den verkar väldigt tung, säger Lars, så att det är nog mycket krabba i. Det är båda gott. Ser det ut? Nu är det krabba där, va? Där ser man ju... Oj, jäklar du, det var ju fullt. Ja, tungt. Det är bättre att titta. Titta, vilken baddare på topp där. Oh, du måste bara vara försiktig med klörna på det här. Ja, okay. Det är inte roligt nu. Ja, härligt. Fint. Ännu en fin krabba. Här har jag en honkrabba full med rom, och det är de vi då sätter tillbaka. Och vi ska titta närmare så kan ni få se hur mycket rom de har. Titta här. Här ligger en 400-500 000 romkorn. Redo att sätta igång nästa generation. Så den får förstås gå tillbaka och bidra till beståndet. De har alla möjliga namn. De kallas för kamtjaka-krabbor i Ryssland. Våra norska vänner kallar dem för rysskrabbor. Och i Alaska då kallas de för Alaska king crab. I grund och botten samma djur som vi kommer att kalla för kungenkrabba här under det här programmet i alla fall. Nu ska jag titta lite närmare på dem. Här har vi ett exemplar med väldigt fint kött. Den är väldigt ljus och mjuk i skalet. Och det är den högsta matkvaliteten.
Sen finns det då den kvaliteten där skalet är lite äldre, den har alltså inte ömsat nyligen och det är lite sämre kvalitet. En annan spännande sak med de här krabborna är att om man tar en krabba så här i benet så kan den släppa ena benet. Och för att den inte ska förblöda så har den då en intressant förmåga att stänga den delen där benet gick av. Och därmed har den skyddat sig själv, släppt ena benet och slunkit vidare. Men inte nog med det. För det som hände sen är att det växer ut ett nytt ben där det gamla benet gick av. Alldeles otroligt smart. Så på så vis så kan alltså krabban släppa ett ben, komma undan en predator och sen få ett nytt ben tillbaka. Man ser så att säga 8 ben när man kikar på dem. Men egentligen så är det en 10-benskrabba. Därför att under skölden så ligger ett dolt 10:e benanlag. Ett på varje sidan förstås. Så sammanlagt så har du 10 benpar. Ja. Ja, det kanske bästa med de här krabborna är ju att de är så otroligt goda. Så att en krabba får åka med till akvariet. Och en krabba, den går i grytan. Ja, jag tog den krabban som såg starkast och livligast ut på toppet av alla andra krabbor. Döpte den till turistkrabban och det är den krabban jag kommer att ta med mig i lådan. Och den här stora klon. Ser du klon där? Det är den stora krossklon. Den ska man vara lite försiktig med. Den snäpper ett finger utan något större problem. Sådär ja. Och så har vi den i lådan nu i tryggt förvar. Ja, nu har vi ju fått krabbe på tinan, men nu har vi kommit till ett ställe där det är lite grundare. Där man vet att det håller till krabben, men man fiskar inte här, så att vi ska ta chansen att dyka ner och titta lite på hur de här krabborna lever i sin naturliga miljö. Jag dyker ner i det något svala Barents hav. Och där i tareskogen vimlar det av ungkrabbor på jakt. Längre fram vittnar högar av skalkross om tidigare härningar. Kungskrabban kan vandra upp till 3 mil om dagen i sin jakt på föda. Inga musslor lämnas oknäckta. Här ser vi nu hur en mussla expedieras. Ops, jag kom för nära och krabban försvarar sitt byte. Krabborna är inga kostföraktare. En och annan fisk slinker ner. Och de matglada krabborna kan bli uppåt en 1,80 mellan klorna och kanske uppåt en 30 år gamla. Det är vad jag kallar krabba det. Faktum är att krabborna egentligen inte hör hemma här. Det var under Stalins tid man lät frakta krabbor från deras naturliga hemvist kring Kamtjacka ner hit till Barents havskanten. Sedan dess har de spridit sig i rekordfart. Och det är vi matglada inte ledsna för. Ja, nu ska vi rensa krabborna inför kokningen. Ska vi se hur de gör. Ja, det han gör att han skär rent hela benuppsättningen, alltså 4 ben på varje sida så att de sitter ihop och blir liksom som en hel enhet. När man kokar då så är det lätt att hantera, snyggt när man lägger upp och så knäcker man av och tar ett ben efter ben och äter. Och köttet innanför. Och det är benen man vill ha, för kroppen innehåller i princip inget kött, alltså den är helt ointressant som mat. Men benen är ju en superdelikatess. Men man kan ju använda huvudet som en dekoration och ha på bordet. Man kan ge det till sin svärmor i present om 4 år och säga, här får du en stilig hatt. Ja. Ja, det här är ju saltvatten precis från viken och hemma då det ju, får man göra saltvatten då. Tänk ungefär en kallsup på västkusten, det är ungefär den saltvatten. Så. Ja, nu ska det koka en 10-15 minuter. 10-15 minuter max. Ja. Vi alltså kokar dem i saltvatten och det är egentligen det enda vi gör. Sen kan man servera dem med olika tillbehör, men den blir perfekt så här. Den ska bli fantastisk. De är kokta så det är inte så överraskande kanske. Kommer. Luktar lite, eller påminner lite om hummer, men ändå en egen doft sådär. Så bryter vi bara av en bot. Ja, tror jag så trycket. Det här är lite intressant. En vanlig sax, det är verktyget. Ja. Och hur gör man då? Man klipper den, och den är inte hårdare än att du klarar fint att klippa den. Vanlig sax. Oj. Det här är mer kött. Här är bästa kvalitet. Åh, det här var gott. Och färskare och bättre än... Så här nere på bryggan, direkt från havet, kan man aldrig få.
kungskrabbarna finns ju faktiskt att köpa hemma. Vi får betala grymt för dem, mellan 400 och 500 kronor kilot. Det är värt, ja, men man kan åtminstone köpa sig ett eller två ben. En lyxig kväll sådär va, och prova, för det är så gott. Ja. Och havets lag är ju då att äta, eller att ätas, den här krabban, den åt vi. Den andra krabban, den får åka till Göteborg och ha lyxliv. Så kan det vara. Tillbaka till akvariet i Göteborg. Här nere simmar vår vän havskatten. Men vi måste upp ovanför. Ja, och med hjälp av kameran så har vi då snabbt kommit från Nordnorge till Göteborg med krabban. Ja, det är få krabbor som bor så bra här. Det blir tre mål om dagen. Och gulligull utav landkrabban Claes, som kommer krypa ner varje dag. Mata krabban och ta hand om den. Så att det kommer vara som ett marsvin med skal ungefär. Va? Underbart. Här ska badas. Ja, här i tanken så är det ungefär 12 grader. Och här ska vi släppa ner krabban nu tillsammans bland de andra fiskarna. Och här kommer du få det bra. Ja, en krabba hittar hem efter en lång färd, men vi fortsätter ju förstås på nya äventyr, som alltid. Alltid på jakt efter nya fisken, nya spännande hav, kanske sjöar, kanske älvar, vem vet. Adjö.